Här bakom mig så står mormor och mamma och pratar hårplaner. Hey. Att de vill komma hem och klippa sitt hår och bla bla bla. Jag håller på att ladda upp min video för tredje gången. För att YouTube har... Alltså ibland blir det så här, det blir en bugg på YouTube. När man, när man laddar upp någonting, då syns det inte i folks prenumerationsflöden. Alltså bara ligger den... Alltså folk måste liksom gå in på min kanal och sen klicka på videor. Och där ligger videon. Sen kommer liksom inte upp i prenumerationsflöden. Och vi ska gå hemifrån snart, så jag tog ner den videon och laddade upp den nu igen, för att lägga upp den i 6:00 ikväll. Så äter jag lite frukost och ja, idag ska vi på sightseeing i Stockholm. Vi ska gå till Drottningholm, vi ska gå till slottet och vi ska gå till riksdagen. Eller ska vi ens till riksdagen? Ja, det är slott. Ja, det är typ samma sak. Det är samma ställe. Ja, så dit ska vi och på lite sightseeing och sådär. Det här blir kul, mysigt. Jag har faktiskt aldrig varit på Drottningholm. Jag har aldrig varit i Kungaslottet. Jag är väl inte särskilt mycket av en sightseeing person. Hur som helst. Kul att ska... du var med här. Ja. Jag ska bara slänga in min frukost. Och sen drar vi. Som ni kanske hör så är min röst typ tillbaka. Så nu är jag så här. Det här. Jag har liksom snor här typ. Och det känns som att... Jag är jävligt dålig på att snyta mig, så det känns som att mamma drar upp allting hit och så gör det lite ont här. Men det är inte bioinformation, tror jag inte, för det var exakt samma sak förra gången jag var förkyld. Men det är som sagt, det är inte halsen längre, utan nu, okej, det är visst lite halsen. Jag hostar slem mycket, men nu, det känns som att jag håller på att gå över. Nu ska jag bara ta en liten Ipren och en Alvedon för min huvudvärk. Och sen så drar vi. Gud vad jag ska säga att nu drar vi. Så drar vi typ 50 klipp senare. Det står där, det är någon som har tagit bort K:et på kanalen avstängd, så det står analen avstängd. Vi är tillbaka vid riksdagen här. Vi tänkte gå in på kungahuset, men alltså det kostar typ så här 160 spänn för att gå in dit och kolla, och vi bara bitch. Nej. Vi får väl se vart dagen tar oss. Här är det Mickey Mouse som går här mitt på gatan. Hej. En budget Mickey Mouse. Väderleken för idag var ju typ soligt och lite moln. Nu börjar det regna, typ. Det var jobbigt. Och det är liksom, det är grått uppe i himlen. Men de sa det att efter typ 3 så skulle det klarna upp och det skulle bli sol fram till kvällen. Men om det regnar nu så är allt en lögn. Allt är en lögn. Det var det igår också, det skulle regna igår, men det var solsken och det var perfekt. Alltså det står en sån vakt, ni vet, som står vid Kungaslottet som inte får röra sig. Man bara går fram och petar med näsan och bara Det kan vara så att man bara får se en viss del av slottet om man typ inte betalar. Men man kan gå in här och det finns en så här innergård, jag vet inte. Vi är inne på, jag antar att det är så här innergård, jättestort här. Det finns ett, alltså det blåser ingenting här, för det är väggar på alla håll och kanter. Så det blåser ingenting, jätteskönt väder. Vi ska sätta oss här någonstans och, jag vet inte, ta en öl kanske. En kaffe. En öl klockan 12. Jag har semester, jag kan ta en öl. Ja, det kan vi absolut göra. Vi ska sätta oss här. Jag köpte en 3,5 öl. Bara för att jag var så jävla sugen på öl. Så här kall öl. Och mamma och mormor ska dela på en sån här apelsinjuice. Kanske jag ska smaka på din öl också. Ha, ha. Men det är jättemysigt här, för det blåser absolut ingenting. Vi bara sitter här och har det mysigt. Öl lika med everybody got a fucking pee. Så att vi är på väg och ska leta upp en toalett. Det var där någonstans. Man skulle liksom gå ner där och sen ännu längre ner. Och sen komma till någon så här presentshop eller någonting. Och där fanns en toalett.
Nu kommer vi precis ut ifrån slottet där vi var på toa och vi ska vidare till Drottningholm. På Drottningholm finns det till slott av något slag som mamma ville se och hon tycker att Drottningholm är väldigt fint och hon vill se Drottningholm. Vi var inne på apoteket, vi köpte något såhär, jag vet inte vad det är, men det är tydligen jättebra för alltså jag har ju sugit upp allt snor, det låter så jävla äckligt, men det känns som att jag har någon slags bihålig grej och det här är tydligen bra för det. Vi är framme på Brommaplan och här framme med ser så här, vi ska ta buss 177 nu som går från B. Den kommer ta oss till Drottningholm. Bussen står liksom här och väntar på oss. Gud vad trevligt, hoppas verkligen inte att den åker nu för då får jag panik. Jag har aldrig riktigt varit i Drottningholm men när vi åkte förbi här, det är så fint. Väderleksrapporten hade rätt, tror jag i alla fall. Alltså klockan är runt 2 och det börjar bli soligt. Det börjar liksom försvinna, allt är gråa. Så att, jag tror att vi kan fixa den här dagen. Det kan bli väldigt, väldigt, väldigt mysigt. Hur som helst så bestämde vi oss för att köpa biljetter för att komma in här. Inte för att det var så jävla mycket billigare, det kostade 130 spänn. Versus 160 på det andra stället. Men det här kändes nice. Okay. Vad hade du använt det här rummet till om du bodde här? Ja, jag skulle bjuda in alla. Det här hade varit mitt sminkrum. Det här hade varit mitt gästrum. Det här rummet tyckte jag om. Det var så här rött och bara nice. Det här ska vara dance floor. Jag ändrar mig. Det här får vara dance floor. Jag fyller 20 snart. Tänk er om man skulle ha sin typ 20-årsfest på det här slottet. Man börjar typ på bottenplan, man börjar i ett rum och typ förfestar lite grann, så går man vidare. Och varje rum så är man typ så här, man spelar något spel i varje rum och jag vet inte. Det skulle kunna bli askul att man verkligen gör så här en storyline av hela festen. Och sen när man kommer typ hit så har alla redan typ, ja, fan vet jag, har druckit så pass mycket att de inte pallar mer. Hålla på med spel och grejer. Så att här bara har man typ så här dekorerat sönder och högtalare och här har man typ fest. Jag vill göra det. Eller så vill jag ha en fest på typ Ikea. Att man går dit, man festar i vardagsrummet, har det jättekul. Sen så kommer man typ så här käka fyllerkäk i köket. Och sen går man och lägger sig på sängavdelningen. Jag vill göra det någon gång. Och kolla, här är jag. Här är min pappa. Det här är mer pappa för han har inget hår. Nu har vi gått hela slott-touren. Ja, vi gick min tour, alltså det är det värsta jag vet om man ska stanna vid exakt varenda tavla och bara nej, för Gustav den 12:e av sin morsa, fan vet jag. Nu ska vi ut till trädgården. Nu. Jag kommer tänka på det, att jag sa ju det att man kan ju börja festen i något rum på typ bottenplan, men man skulle kunna liksom duka upp här i mitten typ ett stort långbord och börja festen här och sen går man in och festar vidare. Jag kom på en ännu sjukare grej. Alltså jag gjorde ju förra året en sån här kurragömma med youtubers. Jag vill göra en sån i år också, men det är rätt svårt. Dels att man ska så här matcha allas scheman och någon måste ha bil och allt sånt här. Jag vill göra en sån, så att jag tror att det lär komma, men jag måste bara planera ihop det. Men förstår ni att göra en kurragömma med youtubers i den här trädgården? Alltså det är en labyrint. Det har varit jättekul. Vi har gått och vi har gått och vi har gått och vi har gått. Det gjorde vi igår också, så vi är helt möra. Mår ni bra? Ja. Aj, gud. Vi ska in på Coop nu. Vi ska köpa lite mjölk och lite fika tror jag. För att vi funderar på att sätta oss vid fredagsklipporna och fika lite grann och så. Det är det mysigaste som existerar faktiskt. Jag har ost hemma nu. Alltså det är en stor prästost som är typ oöppnad. Ja, mamma och mormor ska köpa lite frukost till imorgon för de åker hem imorgon. Så här, lite frukost på tåget och lite sånt här. Jag har bröd. Jag går och hämtar mjölk så länge. Vi var hemma och vila lite grann, liksom tog lite chill. Oj, parkeringsböter. Sorry. Jag har köpt mina cravings, cashewnötter från ett specifikt märke. Jag kan visa dem sen när jag tar fram dem, men alltså det är ju det godaste som existerar.
Det är den här jag menar. Alltså, det här är så gott. Innan med det kan jag äta min Alltså det här är nog mitt nya favoritställe. Vi sitter, alltså vi har liksom ryggstöd och vi sitter, vi har en liten stol. Det är jättefint och solen gick precis ner eller i moln. Vad är klockan ens? Jag har ingen aning. 20:26 är klockan. Så att det är rätt mycket. Men det är varmt och det är skönt. Ja. Eller varmt och varmt, jag har jacka på mig. Men det är behagligt väder. Jag tänker i alla fall att jag ska avsluta den här vloggen här och nu. Och det här är sista vloggen som min mamma och min mormor kommer med mig. Hello. Mamma. Ja, puss och kram. Stay flawless. I love you. Bye.